Så idag tänkte jag fixa lite med V17 igen. Jag har köpt lite grejer som ni ska få se här. Jag köpte lite R-design grejer, så det är dimljuskåpor, det här liften som är under grillen och så grillen och sen backspegelkåporna. Så jag tänkte sätta på dem här. Jag ska bara klura ut hur man gör. Nu ska vi nog gå och lösa. Så vi får se hur det blir. Ja, jag ska sätta igång Tora för att filma lite medan jag håller på. Ja, men jag tror det kommer bli riktigt snyggt. Jag har ju inga dimljus tyvärr, men jag tänkte sätta dit gallerna om det inte är allt för svårt och sen får jag köpa dimljus i efterhand. Ja, så det blir nice. Jag har lossat klipsen här uppe. Sen finns det klips här som man ska trycka neråt liksom. Nej, men vänta, det där blir fel. Det måste vara så här invecklat. Det första jag såg när jag googlade på hur man skulle byta grillen var att man behövde ta bort hela fronten, men det ville jag inte. Men sen hittade jag en annan slump som sa att man inte behövde göra det. Då var jag lite gladare. Jag känner att jag får sämre än typ Kevin på filma. Så vad jag brukar göra som är ganska smidigt när man ska byta ut en del, då kan man ju kolla på den nya delen, hur det ser ut. Vart han sitter fast. Så är det de här klipsen som jag kommer åt här nu. Sen har vi på sidan. 2 och sen 4 under också. Men det här kommer nog bli jävligt snyggt tror jag. Så jag fortsätter läsa lite på den här tråden. Ah, jag kom på en fett smart grej. För att komma åt dem på sidan. Det är väldigt enkelt att plocka ut lyktorna på de här bilarna. Det borde göra så man kommer åt lite enklare. Åh, vänta, får jag dra upp den här? Det var bara att dra upp dem, va? Ja. Men vad fan, så. Ja, det där vill jag inte göra för om jag förstör då. Jag vill inte att det blir sur på mig. Oj, jävlar. Jag börjar typ gråta. Jag tycker synd om bilen. Du bara plockar så här. Hon eller han eller vad det är för bil. Oj. Nej, fan vad ful det blev. Det måste ha något längre. Det ser ut som att någon har slagit blåa öga på den. Really beautiful. Smear waiting. Så där är de här loss. Och så rycker man bara allt vad man kan tills det lossnar. Sedan så blir man band på den nya grillen. Fan, har du inte lossnat här? Där. Då var gammgrillen ute. Vad fin det blev utan. Kan du inte köra sådär istället för? Alla klipps är fortfarande hel också. Nu är smidigt. Om man skulle sätta tillbaka samma gång. När du mekar, du är lika dålig på att lyssna som när du håller på med mobilen eller datorn. Ja, nej, jag tänker inte köra så här. Jag tror nog att det blir snyggare med AirDesign front. Det är det, ja.
Så, här har vi before. After. Det ser typ likadant ut. Nej. Fast det ser ut som pappas bil. Jag gjorde den då snyggare. Ja, den där var snyggare. För fan vad snyggt det blev den. Det är svart där. Det var en jävla skillnad. Mm. Var det där lilla? Mm. Tycker jag. Det kommer bli ännu snyggare när du får ha dimljus av. Mm. Har du inte tagit någon före- eller efterbild där? Nej. Nu måste du ju göra den. Fatta vilken sån här tumnail eller vad den heter du hade kunnat gjort. Ja, men jag filmade hur han såg ut innan så då kan jag bara screenshotta. Ja, men kolla, då hade du kunnat tagit så här innan och så blurrar du, eller vad den heter, så här bilden efteråt och så bara mad R sign grace voice. Jag kan fixa det. Ja, det blir bra. Jag kan fixa det. Lyssna på mig. Smak, smak, smak bra. Den blev fan snyggare på film i alla fall. När den var stor. Åh, stiligt. Så mycket is här. Det är svårare än så. Fan vad satisfying det såg ut. Vad här ser det ut. Som om det nästan är fördraget för... Ja. Det är fan fördraget för dimljusen här. Det sitter kontakter här. Oh my god. Det är bara att köpa. Ja, tung. Sätter vi dit om ni är. Jag fanns inte ha något dimljus. Men det kommer bli snyggare ändå. Ja. Spelar roll om det har... Om det är din ljus eller inte. Åh, fatta gulligt av en rosa. Eller nej, en vit fas 2. Fan vad det är. Ja. Men att ha en vit fas 2 med sån här är det sån grej. Och så har man rosa. Så man hade dimljus och lysa. Fattar vad gulligt den hade blivit. Ja. Så började ju Olivia på sin epa. Jag ska fan köpa det till henne om hon får behålla den. Här sitter min defa-kontakt. Men det är inte det, för det är Kalix. Vad är det för något? Det är så här motorvärmare uttag. Sitting är bra. Ja, ser det. Jag har redan satt fast på sedan.
Jag är på rädd med den. Ja, jag tänkte inte ens på det. Nu tänkte jag göra den här plasten. Eller listan som ska sitta så här. Och vi måste göra då, vi måste städa ren så att han har en ren yta att sitta på. Vi måste hitta någonting att städa med. Det optimala hade ju varit att liksom riktigt göra en riktig tvätt innan man skulle sätta fast det här dubbelhäftande. Men nu har vi inte tillgång till det. Och det är minusgrader så man kan inte tvätta bilen. Men det här funkar nog lika bra. Nästan. Så där blir det ganska bra. Ska vi ta dubbelhäftande tejp lite här, så här och där. Och sen smackar vi på den här på det som har torkat. Så där någonting. Ska jag ha en sitta. Så där. Sätter vi fast den då. Så idag tänkte jag fixa lite med V70 igen. Jag har köpt lite grejer som ni ska se här. Jag köpte lite R-design grejer, så det är dimljuskåpor, det här liften som är under grillen och så grillen och sen backspegelkåporna. Så jag tänkte sätta på dem här. Jag ska bara klura ut hur man gör. Nu ska vi nog gå och lösa. Så vi får se hur det blir. Ja, jag ska sätta igång, tror jag får filma lite medan jag håller på. Men jag tror det kommer bli riktigt snyggt. Jag har ju inga dimljus tyvärr, men jag tänkte sätta dit gallerna om det inte är allt för svårt och sen får jag köpa dimljus i efterhand. Så det blir nice. Jag har lossat klipsen här uppe. Sen finns det klips här som man ska trycka neråt liksom. Nej, men... Så idag tänkte jag fixa lite med V70 igen. Jag har köpt lite grejer som ni ska se här. Jag köpte lite R-design grejer, så det är dimljuskåpor, det här liften som är under grillen och sen backspegelkåporna. Så jag tänkte sätta på dem här. Jag ska bara klura ut hur man gör. Nu ska vi nog gå och lösa. Så vi får se hur det blir. Ja, jag ska sätta igång, tror jag får filma lite medan jag håller på. Men jag tror det kommer bli riktigt snyggt. Jag har ju inga dimljus tyvärr, men jag tänkte sätta dit gallerna om det inte är allt för svårt och sen får jag köpa dimljus i efterhand. Så det blir nice. Jag har lossat klipsen här uppe. Sen finns det klips här som man ska trycka neråt liksom. Nej, men vänta, det där blir fel. Det måste vara så här invecklat. Det första jag såg när jag googlade på hur man skulle byta grillen var att man behövde ta bort hela fronten, men det ville jag inte. Men sen hittade jag en annan snubbe som sa att man inte behövde göra det. Då var jag lite gladare. Jag känner att jag får sämre än typ Kevin på filmen. Så vad jag brukar göra som är ganska smidigt när man ska
byta ut en del, då kan man ju kolla på den nya delen, hur det ser ut, vart han sitter fast. Så det är de här klipsen som jag kommer åt här nu. Sen har vi på sidan 2 och sen 4 under också. Men det här kommer nog bli jävligt snyggt, tror jag. Så fortsätter läsa lite på den här tråden. Ah, jag kom på en fett smakgrej. För att komma åt dem på sidan. Det är väldigt enkelt att plocka ut lyktorna på de här bilarna. Det borde göra så man kommer åt lite enklare. Åh, vänta, får jag dra upp den här? Det var bara att dra upp dem, va? Ja. Jag tar aldrig till det här. Sitter den? Se till så att han satt ordentligt. Så. Stopp. Beautiful. Nej, det var ju kul när den gick upp och ner. Ja. Glöm inte den här. Det blir kul då. Så där, då var jag helt klar. Det blev ett jäkla facelift. Eller ja, air design blev det. Ja, jag ska bara köpa dimljusglas eller själva dimljusen också. Så det blir helt komplett, men jag tycker det ser skitsnyggt ut. Vad tycker är du, Tove? Är det ditt eller tepan? Det är tepan. Jag tycker det har varit skitsnyggt. Ja. Jag är riktigt nöjd. Vad säger du? Ja, nu ska vi städa ihop och sen det är vi klara för idag. Med lyktorna på? Nice. Så där. Nu har vi air design fronten på i alla fall, eller ja, detaljerna. Jag skulle vilja ha själva fronten utan den här svarta plasten och så på dörrarna bak också. Det får bli en framtida mål i alla fall. Men riktigt nöjd över det här, det har varit skitsnyggt, en riktig liksom, ja, uppkittning av bilen, varit mycket snyggare stuk på den. Så ja, jag ska köpa dimljus så jag inte åker runt med två hål bara. Och sen, ja, har vi lite andra planer också, men ja, riktigt nöjd för nu. Och jag hoppas ni gillar den här videon, det är riktigt enkelt att installera allting, så om ni har en V70 Fas 2 som inte är design och vill ha de här detaljerna, så är det väldigt enkelt. Och det var inte allt för dyrt att köpa begagnat heller. Så, riktigt nice. Hoppas ni gillar dagens video, så ses vi igen nästa gång. Hej då!